Avlägsna Norden och särskilt vi från Yngsjö bollklubb i division 5, ty vi har renast brännvin ut i blodet. Så vi började att grunda på bussen där vi satt mot Stockholm en morgon klockan 6. Vi hade 7 helrör renat och en halv årig vi, en flaska Fanta och några salta kex. Vi hade 11 stora flak av märket Norrlands guld och fläsk och bruna bönor på konserv. Vi hade fotbollsskorna på oss för stämningens skull och 2 dunkar hembränt i reserv. Våran vänsterytter Sven, ty han gick hårdast ut från start och nu var han helt plakat och han var pissnödig utav bara den. Men ska man tvunget tömma blåsan i ett tanklock till en bil, ja då bör man se sig om förbannat väl. Ty fordonet i fråga, det var en snutbil och så sattes han ut i en fyllecell. Men vi var 3 glada vikingar som hantade vår mot röda Rysslands kust och vi formerade oss i baren längst bort på 3:e däck och till snapshävning fick vi enast lust. Jag drack 11, 6 och renat och Glennan drack 23, men Lars-Ove han vann på 92. Han firade segern i en mast men då föll han över bord och plötsligt så var vi bara 2. Vi var fullständigt kaputt. Vi söp som kameler. Vi var ruskigt offside. Särskilt Glenn, han förtjänade rött kort. Han knockade en styrman och slogs med kapten. Han söp bort sina pengar och sitt pass. Han våldtog en hund och rånade kropien. Men i tullen, där åkte han fast. Det var en ensam central som gick till våldsam offensiv på krogarna vid Nevski Prospekt. Jag hade söpt dem ganska bra, men allra värst, det var jag. Jag fick i mig cirka 16 liter sprit. Sen minns jag inget mer förrän jag vaknade i en cell med handklovar på nästa dag. Jag hade tagit värvning för det amerikanska CIA och skjutit ner en KGB-general. Tiden går. Nu är jag tränare för Yngsjö bollklubbs knattelag. Vi kom 2 i serien i år. Men Glennan söp ihjäl sig och Lars-Ove blev frälst. Och Sven, ja herregud vilken skit. Han lämnar fru och barn och flyttar till Berlin och öppnar nattklubb med någon jävla transvestit. Ja, hela världen är förändrad, kalla kriget är förbi och Sovjetunionen finns inte kvar. Själv är jag ungkar och kommer kanske så förbli, fast jag längtar efter kärlek varje dag. Så känner du någon ledig brud från trakten här i kring, tveka inte skicka henne hit. Utseende kvittar, ålder lika så, huvudsak att hon har ett intresse för sport och sprit.